Vi står i Malmö på SM-veckan och en av grenarna är drone racing. Kjell, vad är det för någonting? Det är när man har en drönare med en kamera. Den kan se ut så här. Det här är en mindre modell, så det är inte den som de använder just nu i tävlingarna. De är lite större. Men principen är densamma. Man har en kamera, man har glasögon och sen är det som att man sitter ombord och flyger. Och sen så tävlar man på en bana. Man ska igenom så kallade gates eller portar. Och det gäller då att ta sig runt den här banan på snabbast möjliga tid. Det är lite grann som att spela tv-spel i verkligheten. Man flyger. Hur många är det som tävlar? Det är väl en 34. Det har varit något bortfall och så. Någon har fått tekniska problem. Så det där har diffat lite grann. Med 30-tal skulle vi kunna säga. Som slåss då om den första SM-titeln i drone race någonsin. Alltså det är historiskt det här ju för Sverige. Det första SM-et. Då undrar man, varför är inte du med och tävlar om SM? Ja, det kan man ju undra. Hur har det gått med din flygning, Kjell? Frågar du då. Och jag kan säga så här att jag flyger hellre än bra kanske. Men grejen är att jag har hållit på så mycket med film när man filmar med drönare. Och då är det precis tvärtom. Man ska flyga så mjukt som möjligt för att få så fina bilder som möjligt. Och det har gjort att jag har fått såna här filmdrönarfingrar. Så att jag är inte lika snabb som proffsen här inne. Så jag känner så här, jag får sköta snacket, jag får helt enkelt snacka om sporten och köra liksom lite mer som en gammal senior. För du ska vara någon form av konferensier eller expertkommentator har jag förstått. Jag kommer att vara expertkommentator i tanken under finalen här. För jag känner ändå att jag kan vara det för att jag har flygit så pass mycket och jag följer sporten så pass mycket. Och jag älskar sporten så pass mycket så att jag kan nog våga kalla mig expert. Tack så mycket.